Vi följde med nöten kvar. Wow, det är en spray. Skit här med el. Vad vill jag? Jag vill se dem i mig. Också? No, för det. Det är min son. Vad? Det var inte son. Svårt nu, va? Det är det, det är det. Oh, I didn't have a fucking dragon, John. Vad? Fucking dragon. Vad? Det är shut the curtains and go to Gansi Airport. Fan, den här går. Jag kan inte get up. Nej, men jag ska move. Fuck off. I vad? I vad, i vad? Du vet, man. Det är min fucking kärna. Nej, det är inte. Ja, så vi smoker då. Ja, lite.